Välkommen till veckans mindfulness-tips. Vecka 23. Använd ditt pendlande till att slappna av. Många människor pendlar till sina jobb. Den genomsnittliga pendlingstiden är mellan 20-25 minuter. Under den tiden är det lätt att bli frustrerad av trafik och överväldigad av alla de projekt du behöver göra. Innan du vet ordet av kommer du fram till jobbet och känner dig hemsk. Eftersom du inte kan förändra längden du pendlar så kan du fokusera på att bli mindful under resetiden. Du kan göra det genom att lyssna på en guidad meditation under resan. Se bara till att du inte somnar. Använd din smartphone och öppna YouTube-appen och starta en video. Du kan hitta många guidade meditationer på YouTube. Även flera av våra guidade meditationer finns där på www.youtube.com/harmonisidan. Strunta i att titta på bilden och bara lyssna på meditationen. Du kan också köpa meditationsappar som har guidade meditationer eller ladda upp mp3-meditationer på din mobil. När du är klar kommer du att komma till jobbet och känna dig mer avslappnad och gladare än när du lämnade huset. Fler tips för att förbättra ditt välmående på ett naturligt sätt hittar du på lighttransmission.se.